Efter besvikelsen med en utebliven John Guidetti slog en transferblixt ner från en till synes klarblå himmel i Solen under måndagen. Jordan Larsson klar för AIK. 24-åringen kommer närmast från Spartak Moskva där det rådande läget gör att Larsson kan ansluta på ett lån fram till sommaren. Medan pappa Henrik spelade i A-laget inledde Jordan sin egen fotbollskarriär i Barsas plantskola La Masia. Likt sin far gick även Jordan via Högaborg till en allsvensk debut i Helsingborg. Slutet i HIF var dock allt annat än lyckligt när en nedflyttning till Superettan ledde till en konfrontation med supportrar på inneplan och Jordan fortsatte istället sin karriär i Nederländerna och NEC Nijmegen. Men efter ytterligare en nedflyttning valde Larsson att återvända till Sverige, denna gång i IFK Norrköping. 46 matcher och 12 mål senare blev det ytterligare en flytt ut i Europa, nu till Spartak Moskva. Säsongen 2021 blev Jordans bästa som senior där han stod för 15 mål och blev också belönad med en plats i EM-truppen. Men trots historik i både Norrköping och Helsingborg blev det alltså AIK som drog det längsta strået när Larsson nu valde att komma hem. Om vi tar Norrköping först så hörde jag ingenting från dem. Sen är det möjligt att de har pratat med min agent, men det var ingenting jag hörde. Och sen, ja, Helsingborg hörde av sig, men just där och då så var det inte aktuellt. Men det blev aktuellt med AIK senare. Och ja, det kändes som det bästa sportsligt för mig. Det är en så kort period. Jag tror att hade det varit så att jag vände hem för gott kanske man hade resonerat kanske lite annorlunda. I år har det dock gått tyngre för Larsson som står utan ligamål under säsongen. Nu hoppas anfallen att hitta tillbaka till svunnen form och studsa ut i Europa återigen. Det är väl inget att sticka under stol med att jag inte är i min bästa form. Sen ja, fanns det ju många olika anledningar till varför jag inte presterade i år. Och jag vill inte sitta och slänga ur med en massa ursäkter. Jag spelade dåligt också. Det är inget att snacka om. 3 månader här hemma på svensk mark. Fått tillbaka lite glädje, fått tillbaka energi. Så kommer jag nog kunna komma tillbaka till en bra form. Kort låneperiod här i och studsa tillbaka och sen komma ut i Europa. Är det som är målet liksom? Det är målet. Sen är det ju så att jag kommer inte hit 3 månader heller för att lalla. Det är klart att jag kommer ge allting för AIK och för klubben liksom, när jag är här. Även om det är kort period. Men nu har vi fått besök av AIKs sportchef Henrik Jurelius. Du är till att börja med ingen Guidetti men Jordan Larsson istället. Hur viktigt var det för dig och för AIK att få in honom? Det är en otroligt duktig fotbollsspelare så självklart. Det är en spelare som kan lyfta oss, en spelare som kan avgöra matcher. Och han har sett väldigt fin ut de 3 dagarna han varit i vår verksamhet. Så att, jag tror för hela gruppen så är det en injektion. Hur har det arbetet sett ut med att få hem honom? Känslan var att det gick fort. På det hemsida, det lovar jag. Hålla leenden. Ja, men det är inget som är helt 100% klart. För det är så det låter i snacket, mer eller mindre. Vi är väldigt tydliga med det, hur vi kommunicerar. Är någonting klart så då går vi ut med det. Men det är klart, vi har en dialog, vi har varit öppna med det. John Guidetti är också en spelare som kan göra det extra. Och det tilltalar oss. Finns det någon chans att det skulle kunna bli så att Jordans, vi säger hans lån blir förlängt, att man ändå tar in Guidetti, eller är det liksom en in en ut? Det är ett väldigt lyxproblem vi skulle få sitta med där och då i så fall, men dialogen med Jordan just nu är att få en jättefin onboarding med han och hans familj i Stockholm, se till så att han kan prestera max i den här miljön under den tiden som är. Sen har vi inte tagit tag i de andra delarna, utan det finns en utveckling i världen som vi behöver ta hänsyn till också. Om vi tittar på, sen du kom in som sportchef så ser man ju en tydlig skillnad i att du har velat föryngra, kanske lasta av lite äldre spelare som inte är givna startspelare och så vidare. Hur långt har du kommit i den processen tycker du? Så det, vi har haft några fönster såklart, så att det börjar väl märkas en struktur i det. Jag tycker det här fönstret har vi gjort otroligt mycket. Otroligt mycket för att bygga ett AIK starkare över tid. Framförallt. Vi har ett tydligt strategiskt tänk på att göra oss konkurrenskraftiga över längre tid. Men samtidigt kunna tävla om det varje dag här. För att, tittar man på den truppen nu, det är många vinnare. Så att vi vill inget annat än vinna alla matcher. Ni var ju ruggigt hemma starka i fjol. Hur viktig blir den här matchen nu, inte minst med tanke på vad vi såg på Hisingen förra veckan? Nej, men det här är jätteviktigt. Det är viktigt att få en bra start här. Ja, ni känner själva av det som är bakom.
Hisingen har vi lagt bakom oss. Det hör inte till AIK att släppa in 4 mål. Man kan ha en dålig dag på jobbet och nu har vi fått på något sätt kunnat hantera det under veckan och så får vi ta nya tag idag. Tack så jättemycket och lycka till idag. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Stefanelli, det blev Sebastian Larsson som svingar in det här inlägget istället. För bollen i stolpen. Stefanelli. Nästa lyftning. Lite för lång, utom räckhåll för lustig. Bakom till det här inlägget av Larsson. Ser att Bowie går mot den första stolpen. Kommer också först på bollen och sätter den klockan i stolpen. Bra gjort. Lustig nästa boll in i straffområdet. Ishak får en liten knuff men nickar ändå hem den här. Bollen var ingen annan hem till evighetsmannen i allsvenskan Oskar Jansson som inte nådde den där bollen. Nej, var inte ens nära närheten. Nej. In mot ytan och den där bollen studsar i mål. AIK Sylvassa på hörnor 2021. AIK Sylvassa på hörnor uppenbarligen 2022 också. Alexander Milosevic. En jättefint slagen vänsterhörna inåt skruvad, men i en yta där jag tycker att Oskar Jansson ska ha den. Nu är Milosevic riktigt stark på huvudet. Bra gjort, men ser också att Norrköpingsmålvakten Jansson är ute och hänger tvätt i den här situationen. En boll som han bör kunna vara först på. Ja, vi såg det. Bilal Hussein, hur är det att stå här på sidan och kolla på? Frustrerad, såklart. Man vill vara på planen och spela, men så är det just nu. Så. När tror du att du kan vara tillbaka? Förhoppningsvis om någon vecka, om allt går som det ska. Men vi tar dag för dag och vi får se hur långt det räcker. Vad säger du om det du har fått se här i första halvlek då? Nya lagkamraten Jordan Larsson. Det är en klassspelare. Man ser det. Han har varit jättebra i första halvlek. Fin med boll och vi får en annan dimension med han i spelet. Så han har varit jättebra idag. Och ni som lag då, hur känner du att ni ska ta nästa steg? Ni var ju nära förra året. Ni var med hela vägen in men det räckte inte. Nej, såklart. Fortsätta vara aggressiva som vi har varit första halvlek och fortsätta vara hungriga så tror jag det kommer gå bra. Okej, tack så mycket. Kan det bli farligt nu när Levi lyfter in bollen? Lyfter den mot bortänden av straffområdet. Och vilket läge det blir av det där! Ja, det kan räcka med ett lyckat inlägg eller en andra boll för Ekpolo till exempel. Ja, men ser vi lite överlångt inlägg. Ingen perfekt kvalitet på det, men det finns spelare in i straffområdet. Bollen kommer tillbaka in där och så får Ekpolo jättemöjligheter, men alldeles för mycket fot under bollen när den stiger. Ja, för många betyder den här segern mycket, men kanske fans som lika gärna hade kunnat vara på läktarna, Axel Björnström. Man ser instinktivt på dig på slutsignalen att det här betyder något. Berätta. Ja, jäkligt skönt. 3 poäng som skulle in idag och vi löste det och vi fick ett otroligt stöd och det hjälpte otroligt mycket, så att det var jätteskönt. Om vi tar det rent spelmässiga, vad är det ni får träff på idag som inte funkar senast? Men vi hittar tillbaka till det här ramstarka försvarsspelet tycker jag. De har en del boll men de kommer inte till jättebra lägen. Och sen är vi tunga liksom, när vi får in bollen i boxen, bra på andra bollar liksom. Så att vi hittar tillbaka lite till det vi har liksom haft tidigare. Ja, men hela den här dagen för dig med bussmottagning och få spela inför de här läktarna. Ja, det är otroligt mäktigt. Man är väldigt stolt och nästan lite rörd faktiskt. Det var kul att liksom vara på insidan av bussen för en gångs skull. Och ja, det kändes som att det var en magisk hemmapremiär. Du ska få gå och fira med lagkamraterna och sen med Norra Stå. Tack! Ja, det stämmer bra. Bartosz Gzelak som får inkassera första 3 poängaren för i år. Vad drar du för slutsatser av det du fick se här idag? Att det var en riktig krigarmatch tycker jag. Jag tycker att matchplansmässigt så kanske inte vi liksom uppnår alla de punkterna vi ville i matchplanen med vår positionering offensivt och så. Men vi fick rätt tidigt väldigt bra betalt för det lite längre spelet. Första, andra bollar och
Och den kompaktheten i försvarsspelet var viktig idag. Upplevde att vi inte alls hade den senast mot Häcken. Och såklart så får vi ju ett jäkla tryck i ryggen här med supportrarna som bär oss fram när många krampar här i slutet. Årets första gräsmatch och allting. Så, med ett mycket kompaktare AIK fick vi se då. Vad betyder det att få just en 1-0-seger och fasta situationer som har funkat för er efter den insatsen ni hade senast? Ja, och en hemmaseger där vi var fruktansvärt starka förra året. Och det är, när man går in i en ny säsong så vill man ju utveckla saker, men för den sakens skull ska man ju inte liksom tappa de sakerna man gjorde bra förra året. Och just kompaktheten, fasta situationer, där är vi alltid starka. Så vi tar med oss det och försöker vi utveckla de andra delarna också. Och Jordan Larsson, du fick betalt för kvalitet där direkt också. Hur resonerade du med honom? Du berättade hur du resonerade med han från start. Ja. Men han fick också slå fasta situationer. Det är inte allt för vanligt att man gör så. Berätta. Ja, nej, men han har ju en väldigt bra serv. Det ska man ju ha med sig. Han har ju slagit en hel del i sin förra klubb då. Men resonemanget när han är på... framförallt är en väldigt duktig fotbollsspelare som vill få in 60-70 minuter istället för 30. Men också att vi måste ju spela han i form nu. Han kom in väldigt sent. Kimp Joka kommer också nu in sent. Så vi måste liksom varva upp de här killarna så att vi får en bra spets i laget och konkurrenssituation. Och rollen där då, som nummer 10, är den skräddarsydd för honom? Eller hur mycket har du tittat på vad han är bra på och hur mycket är det att komma in i ett AIK, en roll som redan finns? Liksom, hur har det han går in och lite tar den rollen som Nico har haft. Samtidigt så är Nico en rätt van ytterspelare. Han har ju faktiskt innan, mellan sin förra tid i AIK och nu då, så har han spelat rätt mycket ytter. Jag tycker han är bra som ytter, Nico, och när han får komma in i planen och så. Men så för Jordan, den här nummer 10-rollen, det är ju liksom, får han lite mer yta där så han är livsfarlig. Han har ju en väldigt, väldigt bra skott och framspelningar också, så vi får se. Men vi har bara två träningar med honom. Det kommer behövas mer för att liksom få in han riktigt i vår idé. Okej, vi tackar för idag. Tack, tack. Du, hur kändes den här premiären med AIK för din del? Fantastiskt med vinst i första. Som ni säkert märkte så är ju inte flåset där 100%. Men jätteskönt att få spela fotboll igen. Jättekul och ja, jag är glad att vara här. Du kändes väldigt glad, taggad och på hugget liksom. Berätta, efter en säsong då i en del av en säsong i ryska ligan som inte tyvärr har blivit några mål. Nej, men som sagt, jag var väldigt taggad. Det var ett tag sedan man spelade här från start. Så det var jätteskönt att komma ut på plan och man kanske var lite övertaggad i början. Men jag tyckte det blev bättre så länge matchen gick och ja, toucherna satt lite mer och började få lite kemi med medspelarna. Jag har bara varit här i några dagar och tränat liksom två pass med laget. Men jag tror det var skönt för mig att få spela så länge som jag gjorde och så länge jag får spela mer och mer så kommer allt bli bättre och bättre också. Ja, men hur har första tiden i AIK varit för dig? Den har varit bra. Fått ett väldigt bra välkomnande från allihopa. Jag känner ju en del spelare också från landslaget och även har jag mött många grabbar sedan tidigare. Men jätteskönt att vara här och få ett så bra välkomnande. Det känns som att jag har varit här längre än de två dagarna på det sättet. Så det är väldigt skönt. Hur gjorde du för att ta hörnan från Larsson? Ja, det fick bli en muta. Nej, men jag tror de ville ha en inåtskruvad och jag gjorde någon på träningen och de tyckte det var bra. Så. Ja, det såg okej ut. Det gick ju vägen idag. Verkligen. Tacksamt med Milosevic där inne och pappa Genovapolos. Nej, men precis. Det är ju stora torn man har siktat på, så det är ju skönt. Men du, också i den här matchen då, mot ditt gamla lag, hur var det? Klart att det är speciellt. Jag var ju där i en och en halv säsong. Började väldigt tufft, men alla trodde på mig där. Även fansen, efter jag kommer ihåg efter första säsongen. Det bara blev ett mål där, liksom, att de trodde på mig och skrev meddelande på Instagram liksom, att de tror på mig. Och, ja, det var väldigt skönt, det var väldigt familjärt. Så jag hade en väldigt bra tid där och jag har mycket respekt för klubben. Många vänner som spelar där idag, så det är klart att det var speciellt, men ja, nu är jag AIK-spelare och det var extremt skönt att få vinna idag. Fanns det någon förfrågan från Norrköping innan? Inte vad jag vet. Det är möjligt att de hörde av sig till min agent, men det var ingenting som jag hörde. Så jag vet inte hur seriöst det i så fall skulle vara. Du, det är nära på en drömdebut idag. Det var i princip kanske ett mål som hade saknats. Nej, men absolut. Där är ju några lägen där jag kan göra bättre, absolut.
Jag tänker på när Nabbe spelar in mig i första halvlek. Där bollen är lite lång, men jättefin passning av honom. Och sen även i andra halvlek när jag tar ner den och försöker skjuta i, ja, med höger. Men ja, den går tätt över. Men det är sånt som kommer med tiden. Det är bara att fortsätta. Jag vet inte hur mycket du har följt allsvenskan, men inför förra säsongen så pratade ju Edvardsen. Då är Degerfors nu Djurgården om en skamgräns på antal mål han skulle göra. Okay. Har du en skamgräns på tiden i AIK nu? Hur många mål assist ska vi räkna med egentligen? Ja, jag vet inte om jag ska uttala mig om det där. Det blir inga rubriker, eller? Nej. Nej, men det är klart att det kommer komma mål och det kommer komma assist. Det är jag inte orolig över, utan det är bara att fortsätta köra och komma in i det så att säga. Och sen kommer det lösa sig. Vad är din målsättning då för den här perioden som du är här till att börja med? Nej, men det är ju att bidra med mål och assist och ett väldigt hårt jobb för laget. AIK är ju en stor klubb och ska vara där uppe, och jag vill göra allt jag kan för att bidra för att de ska vara där uppe. Nu till att börja med då, fram till sista juni när lånet gäller. Ditt kontrakt med Spartak Moskva går ut nästa sommar. Hur ser du på framtiden? Just nu är jag bara glad över att vara här. Fokusera på tiden här och sen så får vi ta det i sommar. Det är svårt att uttala sig om det också. Men, fiskar och fiskar. Ja, exakt. Jag gör så gott jag kan. Nej, jag förstår. Men vi var inne lite grann på det, du var själv inne på det lite grann, just det här med kanske touchen, med kemin. Samtidigt så kändes det som att, bara på den här korta tiden, att det finns mycket att bygga på där med medspelarna. Nej, men absolut, där är mycket kvalitet i truppen. Och det är ju så, när man spelar med bra spelare så blir det ju enkelt, även om man inte har spelat tillsammans en längre tid. Och ju längre vi får spela ihop så kommer det bara bli bättre och bättre. Så det är en spännande tid för AIK framöver. Du har ju mött AIK många gånger. Mm. Och då känner man ju det här 1-0. Mm. De har inte förlorat sedan de tog ledningen sedan 2017, nej, sen sommaren där. Nej. Är det en känsla som du får när du kommer in här direkt, när man får 1-0, så att det är lugnt? Nej, men kanske inte att det är lugnt, men lite så att man känner sig trygg. Jag menar, när jag satt där på bänken så var jag inte jätteorolig över att det skulle komma in något mål. Jag menar, hela laget försvarar bra, backlinjen är stabil och vi är väldigt svårslagna här på Friends, så det är klart att det är en trygghet. Mm. Härligt, jättebra start skulle jag vilja säga. Tack så mycket. Mm. Nu fjärtar han bara. Bra start och grattis till 3 poäng. Tack så mycket. Tack.